Då ska vi be dig att du ringer en vän. Så du ska få ringa upp någon nu. Du ska få välja ut någon som du tror kommer att svara när du ringer. Mm. Någon som du litar på och som du tänker som absolut inte skulle kunna vara förberedd på det här på något sätt. Så att varsågod, Rickard. Ring någon du litar på. Ska jag ringa min fru då kanske? Henne litar jag på. Men det är oklart om hon svarar eller inte. Okej, okay, vi ser. Och så kan du sätta på högtalare. Så. Annika Sjöberg. Hej älskling, det är jag här. Hej. Hej. Ja, du, jag har blivit lite hijackad här i studion. Det är två trollkarlar som bad mig ringa upp någon jag litar på. Så du är i sändning. Oj. Precis. Så vrid upp volymen, sätt på högtalartelefon och så sätter du så nära. Vad heter din fru? Annika. Okej. Okay. Hej Annika. Hej. Hej. Trevligt att träffas. Jonas Ljung och så Peter Brynhoff här. Vi har en liten uppgift till dig bara. Är det okej? Okay? Jaha. Ja, absolut. Vi har tagit med oss en mattkniv, vi har tagit med oss en vakuumförpackad kortlek. En kortlek som vi inte kan röra förrän det är dags. Okej, då vill jag att, har du ett bord framför dig möjligtvis? Ja, ett bord. Då vill jag att du föreställer dig att det ligger en kortlek utspridd över där, eller nästan uttappad. Så en kortlek med 52 kort. Kan du föreställa dig det här? Ja, absolut. Ja. Och så vill jag att du sveper med blicken över den här fiktiva kortleken. Alldeles strax så kommer jag be dig att bestämma dig för ett kort som du då ser framför dig. Och när man gör den här typen av psykologiska övningar, då är det ju vissa kort som blir valda oftare. Typ exempel spader S eller hjärtedam. Välj inte dem. Utan gör det här svårare. Så låt blicken vandra och så vill jag att du väljer ut ett kort i ditt huvud nu bara. Bestäm dig för ett kort. Har du gjort det? Nu har jag det. Nu har du bestämt dig. Bra. Mm. Är det ett rött eller är det ett svart kort? Det är ett rött kort. Ett rött kort, bra. Är det ett ruter eller ett hjärter? Det är ett ruter. Ett ruter. Och avslutningsvis, exakt vilket ruterkort är det som du har bestämt dig för? Ruter 3. Ruter 3. Finns ju ingen möjlighet att vi skulle kunna veta det, eller hur? För ett par timmar sen så gjorde vi som så att vi tog den här kortleken då och så öppnade vi den. Vi tog bort jokrarna och det ligger lite sådana här reklamkort i. Så tog vi ut kortleken och så blandade vi den. Och när vi hade gjort det så vände vi ett kort inuti den här kortleken. Alla korten ligger alltså åt ett och samma håll, precis som det ska vara. Men ett kort, ett och bara ett kort, är alltså omvänt. Det ligger åt fel håll. Kortet som vi vände på innan vi kom hit här idag. Ni är ju galna alltså. Nej. Jo. Och nu älskling, nu måste du svara ärligt. Du ljuger aldrig för mig, eller hur? Oj. Vilken tvekan. Har de ringt dig eller haft någon som helst kontakt med dig innan jag ringde upp dig nu? Vadå? Nej, verkligen inte. Ja. Det var lite sjukt. Ge dem en applåd till. Alltså, jag ska inte ens... Tack, puss och hej älskling. Puss och hej. Jag ska inte ens fråga hur det gick till. Men då vet vi vad ni är för några.